planet lutade lite. Såg jag gatorna och jag tänkte att du går där ner någonstans, att du finns där, jag tänkte på kortet och hur fint det är, och jag undrar som du är. Jag skrev ett mejl och du skickar en bild, men jag kom på att jag vet ingenting. Det blev för stort någonstans.